Han har liksom betytt så mycket för mig och för alla många människor i Sverige. Och men han är så, jag vet inte hur som jag kallar han, gudomlig på något sätt. Ta det igen, ännu en gång innan dagen är här. Han skriver ju fruktansvärt bra låtar. Jag vet inte, jag tror inte det finns någon som har gjort det i Sverige, varken förr eller senare, som har gjort så mycket bra låtar på en och samma platta som det är på Sudeen.